gå upp efter henne där. Vad går? Gå efter henne. Gå så inte du blir bak henne. Jag måste komma upp. Ja. Gå där. Ser du? Okay. Gå ut på sidan om henne så du kan skjuta. Ja, där ser jag dem. Vi byter sida. Kom här. Där ser du den. Där går den på backen. Var beredd. Hyvä! Hyvä! Se on många de är. Ska se vart de går. Hyvä tyttö! Vad fan var någon till va? Jag är inte där, jag bommar. Du fick en? Det tror jag. Okej, okay, bra. Hyvä tyttö! Hyvä tyttö! Hyvä! Hyvä tyttö! Tänne! Tänne! Alma! Pall! Pall! Tänne! Hyvä! Hyvä! Tänne! Hyvä tyttö! Hyvä tyttö! No niin! Hieno tyttö! Katso tässä kuka tulee! No hieno, hieno tyttö! Istu! Hieno! Pall! Joo! Hieno tyttö! Kiitos! Istu! Hieno! Katso mitä saimme! Katso mitä me saimme. Katso. Autanko? Joo, minä autan. Joo. Saitko paljon suuhun?